Tack så mycket Johanna. Men då tycker jag att vi drar igång med koordinatforum. Ska vi se om presentationen kommer på plats? Super. Ja, det här är faktiskt sjunde koordinatforum. Och vi är ju ett EU-finansierat Horizon 2020-projekt. Nästa bild. Vi har en Twitter-konto. Ni får väldigt gärna twittra om eventet eller synpunkter. Och vi har ju haft 6 koordinatforum tidigare. Senaste 2 var ju digitala. Eller till och med 3 kanske. Men vi har ju också haft en del fysiska möten tidigare. Nästa bild. Och många av er är ju aktörer som har varit delaktiga på alla de här koordinatforum. Och några av er är nya. Jag ska ge en liten kort förklaring om koordinat. Och det är ju ett projekt där vi har ett antal svenska partners. Det är Uppsala kommun, det är Energiforsk, det är Expectra som är partners i projektet. Och de som har de här demonstrationerna, det är ju då Eon Energidistribution, Vattenfall Eldistribution och Svenska Kraftnät. Och vi har ju andra samverkansaktörer. Dels är det GIAB och Upplands Energi som är lokalnät. Men även Eon samverkar ju med lokalnät i Skåne. Och sen har vi naturligtvis alla flexleverantörer som deltar i de 4 olika demonstrationerna. Vi har ju demonstrationen då i Skåne som är i Eons nät. Som handlar om att frigöra kapacitet mot ovanliggande elnät. Samma syfte har vi också i Uppsala som är i Vattenfall eldistributionsnät. Sen har vi på Gotland också jobbat med både en marknad för att frigöra kapacitet mot ovanliggande elnät. Men framförallt jobbat med en P2P-marknad. Och det har även skett också då i norra Sverige i Eons nät. Och vi kommer ju gå in på alla de här demonstrationerna senare. Eon Energidistribution är leverantör av den tekniska plattform för marknadsplats och flexverktyg som används i de här svenska demonstrationerna och som är framtagna i EU-projektet. Nästa bild. Så mitt namn är då Yvonne Roveida och jag jobbar tillsammans med många kollegor på Vattenfall Eldistribution i detta projekt. Och några av dem som ni kanske har träffat är Petra Josefsson, Björn Godring och Nikolas Etterdin. Och sen lämnar jag över att Karin kan presentera Eon. Tack för det Yvonne. Mitt namn är Karin Hansson och jag är då projektledare på Eons del i Coordinate. Och med mig i truppen så har jag bland andra Sebastian Jansson och David Bjarup och Anna Haglund. Och sen går vi över till Svenska Kraftnät där vi har Linda med oss idag. Ja, hej! Linda Schumacher heter jag och jag är delprojektledare på Svenska Kraftnät för deras satsningar på lokala flexibilitetsmarknader. Och det är jag tillsammans med Magnus Lindén och vi är också ett team bakom det här, de här 2 projektledarna som står på sliden. Bland annat Lisbeth, Niklas Damsgård och Maria Berg. Och vi kommer också senare idag få träffa Uppsala kommun via Linnea Nedar som jobbar i det här projektet. Men också Energiforsk Rebecka Samuelsson som också är den i EU-projektet som håller i roadmappen. Så att det här är ett kraftfullt kraftkvinnogäng skulle jag säga som representerar Coordinate här idag. Nästa bild. Ja, vad är det vi då gör? Det här är ganska viktigt att komma ihåg. Det vi demonstrerar i de här demonstrationerna, det handlar om elnätskapacitet i relation till abonnemang. I Sverige har vi 3 nivåer i elnätet, lokalnät, regionnät och stamnät. Och mellan de här nivåerna så finns det avtal, precis som det finns mellan kunden och elnätsbolagen. Och det är så här att när vi får en kund i nätet som är större eller när vi har mycket det vi kallar borgerlig tillväxt, att vi har många fastigheter som kommer till, då måste man öka det här abonnemanget om man inte har produktion i samma nät som tillkommer som kan leverera den kapaciteten som behövs. Om man överskrider de här abonnemangen så blir det en kostnad. Men i vissa fall så är det också så att man inte får överskrida de här abonnemangen. Och det är nytt i det svenska elsystemet. Så har det inte varit tidigare.
Det började 2017. Och det finns lite olika risker med om de här abonnemangen överskrids. De här marknaderna pågår mellan november och mars under vintern eller under underhållsperioder. Och då P2P-marknaden till exempel, de pågår under underhållsperioder i nätet. Och det som händer på de här marknaderna är att en lastprognos gör det möjligt för elnätsföretagen att avropa flexibilitet dagen före och även intradrag fram till 2 timmar innan driftstimme. Och här jobbar man då proaktivt med att helt enkelt hantera kapacitetsbristen i elnätet. Och i svenska demonstrationerna så har ju behovet en stark koppling till temperatur. Men det är inte alltid bara kopplat till temperatur. Nästa bild. Och vi har ju då haft demonstrationer under 2 vintrar. Den tredje vintern är ju på gång nu. Så det har ju en tredje demonstration som pågår. Och vi har ju då både att vi avropar dagen före. Vi avropar intradag. Den här marknaden vidare förmedlar också icke-använda bud till MFR-marknaden. Och sen har vi P2P-marknaderna. Nästa bild. Då går vi över till Skåne och där har vi Karin som jobbar. Vad händer i Skåne, Karin? Ja, det ska jag berätta för er. Jo, vi har ju vinterns uppställning som är ganska lik den som ni kanske har sett för de åren. Det är ett par små förändringar. Men marknadsområdena är i princip de samma. Så vi har 3 regionala marknader i Skåne. Det är Segarre, det är Barsebäck och det är Söderåsen. Och under de här regionala marknaderna så har vi då de lokala marknaderna som drivs av lokala nätägare. Då har vi Lund med Kraftringen som driver den. Vi har i Landskrona där Landskrona Energi driver den. Och vi har en lokal marknad i Helsingborg som Öresundskraft driver. Och vi har ju då väldigt skarpa behov av flex i Skåne. Huvudsakligen då kring Söderåsen och även Hässleholmsområdet. Så det är där vi har lagt mest fokus denna vintern att få tag i flexleverantörer. Och som ni ser här i bilden så är det inga flexleverantörer i Hässleholm denna vintern. Vi fick inte fatt i någon som kunde vara redo denna vintern där. Men däremot så har vi satt upp en lastprognos som ett första steg mot en flexibilitetsmarknad. Där då våran drift kan lära sig mer om situationen i nätet och hur man kan hantera det med flexlösningar. Nästa bild, tack. Vi har med oss 6 stycken flexleverantörer och de är fördelade på 13 resurser. Och som ni ser så är det då lite färre flexleverantörer denna vintern och det beror ju då som sagt på att vi har haft fokus på att upphandla flexibilitet i Söderåsen och Hässleholm. Men också på att vi valt att testa lite andra affärsmodeller också, vilket jag kommer berätta lite mer om senare. Och då lämnar jag tillbaka till Yvonne. Ja, och då reser vi från Skåne till Uppsala. Nästa bild. Och i Uppsala då så har vi den här vintern faktiskt några nya flexleverantörer, men jag kommer berätta om allihopa. Vi har ju dels ett läkemedelsföretag, Cetiva, som deltar med en större värmepump. Vi har 2 aktörer som deltar med reservkraft. Dels är det Region Uppsala med sjukhuset och deras biodiesel. Och sen har vi Akademiska Hus som också deltar med reservkraft och de är nya på den här marknaden. Vi har ett stort batterilager med 20 megawattimmar som har sin andra vinter nu på den här marknaden. Och förra vintern var lite mer av tester. Men batteriet kommer ju delta mer storskaligt den här vintern. Vi har med ett värmebolag som deltar med en elpanna och med värmepumpar. Sen har vi då ungefär 400 aggregerade villor via Engenic, dels i Upplands Energis nät och dels i vårat nät, Vattenfall eldistribution. Och Engenic aggregerar då de här villorna. Men de aggregerar också fastigheter från 3 fastighetsbolag. Så vi har med flera fastigheter från Uppsala Hem, från Castellum och från Riksbyggen. Och alla de här resurserna handlar ju om värmepumpar.
Sen är vi också med en ny aggregator och det är Twin. Och de har med två fastigheter från Uppsala kommun. Och det är ishallen och simhallen i Uppsala som deltar dels med värmepump och sen med, ja, det blir också en värmepump men faktiskt med kyla, vilket jag tycker är väldigt intressant. För det är en aktör som även har en potential att delta på vintern. Och det man kan säga är att så vi har faktiskt resursmässigt fler resurser i år än vi hade förra vintern. Effektmässigt så ligger det ganska lika. Så det är ingen förändring i effekt. Däremot så bedömer jag att vi har fler av de resurserna kommer delta med fler bud under vinterns marknad. Men det här kommer ni få veta mer om naturligtvis när vintern har kommit lite längre. Än så länge har vi inget behov av att köpa flex. Nu i oktober har det varit ganska varmt. Och behovet i Uppsala handlar ju om vinterperioden när vi ligger under runt eller under 0 grader. Så det är årets deltagare på flexibilitetsmarknaden i Uppsala. Och nästa bild. Då reser vi vidare till Gotland. Jag ska berätta lite grann om P2P-handeln. Och vi har ju haft P2P-handel som används för byte av kapacitetsutrymme vid nedstyrning för att minska nedstyrning. Och i Jämtland Västernorrland så handlar det om produktion med produktion som har handlat med varandra. På Gotland så har vi haft två olika arbetssätt. Både handeln, baseline och mätarvärden är också överförd till Ethereum blockchain. Så vi också har gjort en test av att se hur man kan använda blockchain. Och det har gjorts parallellt med att använda flexverktyget och marknadsplatsen. Men på Gotland då, vecka 16, så hade vi ju en P2P-handel som vi berättade om senast. Där vi hade värmepump som ökar elanvändning och vindkraften som ökar elproduktion när vindkraften styrs ner. Och det här sker då när det pågår underhåll av Gotlandskabeln. Och det blev ju lyckad handel. Men man ville då göra om den här P2P-piloten en gång till. Vilket vi också gjorde här vecka 41. Där GEAB och vindkraftsaktörerna hade handel mellan vindkraftsaktörer vid nedstyrning på grund av underhåll av Gotlandskabeln. Tyvärr så genomfördes ingen handel, men det hade en väldigt tydlig förklaring och det var att elpriset de aktuella timmarna var för låg för att det skulle vara lönsamt med handel. Och det som man har kommit fram till på Gotland är ju att skattelagarna som finns gör det ekonomiskt inte lönsamt att göra den här typen av peer-to-peer-handel. Och det här är ju någonting som vi kommer naturligtvis beskriva i våra resultat av Coronet-projektet, att påvisa hur man har den här typen av lokal handel mellan aktörer när man har begränsningar lokalt, så måste man titta på skattereglerna om det ska vara ekonomiskt möjligt. Nästa bild. Jag vill bara säga lite kort att en av de vinsterna vi har haft med att ha Coronet-projektet, det är ju att vi nu faktiskt har en ökad mognad att jobba med flexibilitetsmarknader i Sverige. Och vi har ju en ny större flexibilitetsmarknad och det är faktiskt Stockholms Flex i Stockholmsregionen som bygger väldigt mycket på erfarenheterna i Coronet där elever gör med och där vi även har en oberoende marknadsplats i Nodes. Men mycket av så att säga erfarenheterna i Coronet har möjliggjort att vi också jobbar med flexibilitet i Stockholmsregionen. Vi har fler lokaler på gång, Öresundskraft, Skelleftekraft och Göteborgs Energi är några bolag som tittar på det här med köp, marknadsmässigt köp av flexibilitetstjänster. Nästa bild. Den här roadmappen som ska tas fram i Coronet som vi har som ett workshopstema, den har ganska många olika rubriker. Det här är en lista på de rubrikerna. Det är väldigt mycket liksom frågor som är viktiga när det gäller att hur en marknad ska se ut. Och vi har valt ett antal frågor att ta upp på dagens workshop. Men om ni har andra synpunkter eller synpunkter på rubriker som saknas, så tar vi väldigt gärna emot de synpunkterna också. Nästa bild.
Så de roadmapsfrågor som dyker upp på workshopen senare idag på förmiddagen, det ska det finnas en gemensam marknad för att köpa flexibilitetstjänster både från DSO:er och TSO:er, eller ska det vara olika marknader? Det här att man kan vara på en marknad och till exempel vidareförmedla icke-använda bud, det är en modell man vill bygga vidare på. Är det viktigt för DSO:er att kunna köpa tillgänglighet? Är det per säsong, per vecka, dagen före? Är det viktigt för flexleverantörer att kunna bli ersatta för tillgänglighet? Säsong, veckovis, dagen före? Ska kunder i elnätet kunna köpa flexibilitetstjänster liksom DSO och TSO? Alltså, ska även en kund som kanske då har själv ett avtal som gör att de blir nedstyrda kunna köpa rätten att ändå kunna använda nätet till exempel? Alltså det är rent tekniskt möjligt att även kunder i nätet skulle kunna köpa kapacitet per timme. Är tidskoordinering med andra marknader nödvändig? Jag kommer återkomma till tidskoordinering. Är den tidskoordinering vi har bra eller behöver den förändras? Är pay as bid, betalning enligt bud, rätt ersättningsmodell för aktivering av bud på denna typ av marknad? Det är den typen av ersättningsmodell vi har nu. Ska egen mätning kunna användas för avräkning? Hur kan egen mätning verifieras och vad är de viktigaste åtgärderna för att öka antalet flexleverantörer och likviditeten på flexibilitetsmarknaden? Det här är många frågor och ni kommer säkert inte hinna med alla. Ni kanske har andra frågor ni vill ta upp, men välj er workshop de frågor som ni vill fokusera på och ge lite återkoppling till. Så att vi tar jättegärna emot just återkoppling kring både innehåll på svaren, men också är det frågor ni vill att den här roadmappen tar upp. Nästa bild. Då kommer jag till den här bilden med tidskoordinering. Det här är ju en av de resultaten vi har i Coordinet. Och det vi gör idag i Coordinet som är i lila här, jämfört med de befintliga marknaderna som finns, både elhandelsmarknaden, till exempel day-ahead-spotten och intradag-spotten, men också SVKs eller TSO-ernas, stamnätsbolagens marknader i Norden, AFRR, FCRN, FCRD och MFRR. Det finns ju också den nya FFR-marknaden. Men det vi har gjort är att vi har koordinerat i tid i relation till de marknaderna. Så vi köper elnätskapacitet och tillgänglighet innan säsongen. I EU-projektet har vi också Cascading Funds. Vi testar nu i vinter köp av elnätskapacitet per vecka. Vi kallar det för veckoflex. Och då sker det veckan innan. Men det vi har gjort i demonstrationerna är ju att vi har köpt väldigt mycket dagen före. Och det är för att vi vill köpa innan intradagmarknaden stänger. Och innan MFRR-marknaden är avslutad. Så vi köper fram till 2 timmar innan driftstimme. Och sen de buden som inte används, de vidareförmedlas av marknaden till MFRR. Att en aktör som deltar på de här lokala marknaderna kan automatiskt skicka vidare sina icke-använda bud till MFRR-marknaden. Det är så tidskoordineringen ser ut. Och det jag vill skicka med som medskick är att vi vet ju att likviditeten skulle bli väldigt mycket lägre om vi inte köper flexibilitet dagen före. Därför att vi har en del aktörer som bara kan delta, till exempel industrier och större värmeaktörer, om man avropar dem med minst kanske 24 timmars varsel till exempel. Så att det är det som är anledningen till att vi även jobbar dagen före och inte bara intradag. Nästa bild. Ja, och då går vi över till Svenska Kraftnät och MFRR. Linda. Tack. Som Yvonne sa så ingår det i projektet att göra den här demonstrationen av en koordinering med MFRR-marknaden. Och MFRR-marknaden är ju en av SVKs marknader för stödtjänster. Och det går till så att flexleverantörerna lägger sina bud på koordinettplattformen där DSO:erna gör sina avrop. Och de buden som inte används på koordinett kan föras vidare till MFRR-marknaden. Och där kan ju då TSO:erna göra sina avrop. Och det finns ett par ytterligare krav för att få delta på MFRR. Vi kan ta nästa bild.
Man behöver genomgå en ytterligare förkvalificering via T-zon eller via Svenska kraftnät. Man behöver också ha lite större budstorlek. Man behöver komma upp i 1 megawatt för att kunna vara med på MFR via Cordinet. Och man behöver ha sin balansansvarige med i processen. Eftersom de här buden inte kommer in från den balansansvarige utan de kommer in från Cordinet-plattformen, så behöver man synka med sin balansansvarige att man är med i den här processen. Och vi kunde inte, tyvärr inte testa den här funktionen förra vintern, och man kan väl säga att det egentligen var 2 anledningar till det. Den ena anledningen var att vi inte fick in några intresserade leverantörer, och det finns också lite olika anledningar till det. Bland annat svårigheter med att nå upp till budstorleken, brist på automatisering, svårt med den här korta avropstiden på 15 minuter. Och eftersom vi inte fick in några leverantörer då, så pausade vi IT-utvecklingen förra året. Och sen när vi väl fick in en leverantör i Stockholm Flex, då hade vi pausat IT-utvecklingen lite för länge. Så via Stockholm Flex hade vi kunnat testa det här förra året. Men IT-utvecklingen hann inte med, helt enkelt. Så därför tar vi lite nya tag i vinter. Vi kan ta nästa bild. Så vi har ju arbetat vidare med den här IT-lösningen för att kunna vidarebefordra bud från Cordinet till MFR-marknaden. Och vi har fått faktiskt ett par leverantörer från Cordinet som har uttryckt intresse att vara med i år. Tyvärr har ingen ännu påbörjat förkvalificeringsprocessen, men vi hoppas att åtminstone en aktör kommer att delta denna vinter via Cordinet. Och inom Stockholm Flex, alltså den andra marknaden, så har vi genomfört en förkvalificering, så vi kommer testa den här processen i alla fall via Stockholm Flex-marknaden. Ja, och sen tänkte jag på nästa bild bara passa på att dra lite kort om SVK och flexibilitetstjänster eller flexibilitetsmarknader. Och SVK släppte ju ganska nyligen en rapport om stödtjänster. Ni hittar länken i den här presentationen. Och det här är ju från ett regeringsuppdrag som gavs november förra året. Slutrapporterades nu i oktober. Och ett av de här förslagen i den här rapporten är att man ska ta fram en lista på flexibla resurser som kan användas till omdirigering och motköp. Och då tänker man sig att den här listan i förlängningen skulle kunna kopplas till sådana här lokala flexibilitetsmarknader. Så att det blir en win-win-situation för både flexibilitetsleverantören som kan delta på fler platser. Och också ett mer effektivt resursutnyttjande då, när man utnyttjar resursen där den behövs som bäst. Och en annan punkt från den här rapporten är att Svenska kraftnät planerar att starta ett arbete med att titta långsiktigt på den här strategin för lokala flexibilitetsmarknader. Alltså ta lokala flexibilitetsmarknader vidare från pilotfasen. Och då, Linda, vill jag bara koppla ihop det här med det som vi kommer göra sen i den första workshopen, nämligen det här med att titta på en produkt. Mm. Tanken är ju att den här produkten är ju regler som ska vara lika egentligen i framtiden. Kommer inte vara så nästa år, men kanske då för TSO:er och DSO:er. Så att vi helt enkelt har en produkt som jag menar, är likadan. Som kan användas lokalt, regionalt eller på stamnätsnivå. Just för det man kallar på EU-språk omdirigering. För det är det som EU-paketet kallar det vi gör när vi köper den här typen av tjänster i de här syftena. Men vad bra, ja, men då lämnar Linda. Jag ordet till dig igen, ja. Ja, och då går vi över till Karin som ska prata lite mer om affären. Ja, precis. För någonting som vi har kommit fram till under projektets gång, det är att affären ser väldigt olika ut. Och med det så menar vi själva behovet och värdet av flexibilitet. Det varierar väldigt mycket. Och det är någonting som är väldigt viktigt att ha med sig just när man funderar vidare på produkter och regelverk och hur det ska utvecklas kring flexibilitet. Så vad vi har sett här är att till exempel då så behövs det flex mer frekvent i Uppsala än i Skåne. Och en förklaring på detta är att tillgängligheten till att få tillfälliga abonnemang, alltså då att kunna tillfälligt öka sitt abonnemang mot stamnätet, att det varierar lite grann.
hur ofta man kan få det. Och en annan faktor som kan påverka, det är då vad som händer när man faktiskt överskrider då den här gränsen mot överliggande nät. Blir det en hög straffkostnad eller en låg straffkostnad, eller skulle konsekvensen till och med kunna bli att man riskerar bortkoppling? Sen har vi såklart också då lokala förutsättningar som påverkar DSO:s behov. Och till exempel då har vi en 10-års vinter, så kommer vi såklart behöva mycket flex. Får vi en varm vinter så kanske ingen flex behövs, även om det då skulle vara samma område. Och vi har ju flöden som utlandsförbindelser som påverkar väldigt mycket. Vi har också produktionskällor i lokala nätet som kan se väldigt olika ut beroende på vart man befinner sig och när man tittar på nätet. Till exempel så har vi vindkraftsproduktion i många nät och där är vinden en stor påverkan. Vi har också kraftvärme där temperaturen är en stor påverkan. Så allt detta leder ju till att behovet kan variera i samma nät från timme till timme, men också från vinter till vinter. Och vad jag vill ha sagt med detta, det är att alla de här faktorerna är väldigt viktiga att ta i beaktning när man utformar flexprodukter. Och speciellt om vi ska ha standardiserade flexprodukter som används eller likadana ut på alla flexmarknader runt om i Sverige och kanske till och med om man tittar utanför Sverige. Så för att kunna bygga en flexmarknad så är det viktigt just nu i alla fall att det finns en tillgänglighetsersättning i grunden för att få upp likviditeten. Just att de här flexleverantörerna, om de kanske inte blir avropade så mycket, så finns det ändå, så kan de ändå delta. Så just tillgänglighetsersättningen är någonting som vi idag ser är väldigt viktigt för att få upp likviditeten. Nästa bild där, tack. Och lite kort om affärsmodeller här också, för det pratade jag ju lite snabbt om innan, att vi testar ju lite olika affärsmodeller. Och vi har ju då, som vi har lite kärt barn går under många namn, men tillgänglighets- eller säsongsflex, som Yvonne också nämnde lite, att vi upphandlade innan säsongen. Och det innebär då ett visst åtagande under hela säsongen sen. Och sen så har vi ju Veckoflex som är en ny produkt som vi testar i år. Och där testar E.ON på ett sätt och Vattenfall på ett annat sätt. Och i den modellen som E.ON har i Skåne då, så sker själva upphandlingen innan marknadssäsongen. Och vad vi upphandlar då, det kan liknas vid ett kuponghäfte. Där nätägaren köper möjligheten att begära in flexbud under maximalt 10 veckor per säsong. Och sedan kollar då driften eller nätägaren prognosen för kommande vecka. Är det kallt? Ser det ut som att det kommer bli en vecka där vi behöver mycket flex? Ja, men då kan man aktivera den här veckan på Veckoflex. Och så är det upp till de leverantörerna som har den produkten att skicka inbud. Som vi då kan aktivera precis som vanligt via day-ahead-marknaden eller intraday-marknaden. Medan då i Vattenfalls Veckoflex så kollar man också prognosen för kommande vecka och sen så skickar man ut ett önskemål om att få in bud. Och då får då flexleverantören som budar in en ersättning som då beror på hur mycket de kan buda in. Och sen så aktiveras buden på day-ahead eller intraday-marknaden. Och precis som tidigare vintrar så har vi även fria bud. Och det innebär ju då att det är inget, du får ingen ersättning för att du har inget riktigt fast åtagande. Så det är ingen tillgänglighetsersättning. Men däremot så får ju då aktörerna som blir aktiverade en aktiveringsersättning. Och nytt för i år då är ju då som sagt att oanvända bud kan, om de är förkvalificerade hos SVK, skickas vidare in till MFRR-marknaden. Så det är de olika produkterna som vi testar denna vintern. Nästa bild, tack. Och i koordinat så ska vi se, såg att vi fick en fråga här, publiken. Ska vi vänta med dem senare eller ska vi ta frågor direkt? Frågar jag
Jag tror vi tar dem lite senare. Och fortsätt gärna, Karin, så tar vi dem strax. Mm, toppen. Ja, så det här med marknadskoordinering är ju någonting som vi kollar på väldigt mycket i Cornet, och det pratade ju Yvonne om här innan. Och majoriteten av avropen sker ju som sagt då på dayahead-marknaden. Oavsett om det visar sig att flexen faktiskt behövs eller inte när det väl kommer närmare drifttimmen. Så en modell som vi inte har testat men som kan vara värd att fundera på och kanske diskutera vidare kring i workshopen sen är då om de här avropen som görs dayahead, om de kanske inte ska aktiveras utan att de kanske blir att man köper tillgänglighet dagen innan. Men att själva aktiveringen av flexbuden som köps faktiskt aktiveras närmare drifttimmen intradag. Och då skulle man också kunna tänka sig att man köper kapacitet veckan innan och sedan aktiverar närmare drifttimmen också. Och på så sätt då så aktiverar man ju inte mer flex än vad som behövs. Men å andra sidan så kanske det inte ger den säkerhet som många flexleverantörer behöver i form av tillgänglighetsersättning. Och med det lämnar jag tillbaka ordet till Yvonne. Ja, vi fick ju en fråga här av Agneta Linder. Och den frågan, den frågan kan man nog prata om länge. Men det här handlar om prissättningen. Jag kan ju säga så här att det lägsta priset på både Stockholmsflex och Cordinet har ju varit 200 kronor per megawattimme. Och det högsta priset har varit 5000 kronor per megawattimme. Och 5 000 kronor, det har ju bara betalats när man nekas tillfälligt abonnemang. Medan liksom 200 kronor, det är ett pris man kan betala för att effektivisera användningen av elnätet även när man får tillfälligt abonnemang. Så prissättningen på de här marknaderna är en... Jag ska säga att våra erfarenheter hittills är ganska initiala. Men det är också så att här behöver vi hitta bättre prismodeller för att säkra att det blir tydligare. Men jag tror att osäkerheten i vilken ersättning man kan få per megawattimme, för det är en stor osäkerhet, beror ju på att det är olika viktigt att göra avrop vid olika tillfällen och i olika vintrar. Och det är därför vi tror att någon typ av kombination av tillgänglighetsersättning och fria bud kommer vara nödvändigt om man inte ändrar på så här, reglerna för hur reglerna mellan regionnät och Svenska kraftnät kan man säga i abonnemang. Så att det här är en komplex fråga. Jag tror inte jag kan utveckla den mer just nu. Men Agneta, vi kan gärna ta den kanske i pausen här sen. Nästa bild. Nu är vi lite sena så jag tänkte skynda på lite här. Men lite snabbt så har vi fyra frågor som vi har sett som ganska viktiga. Och en sak jag vill nämna är att det här med avräkning. Att vi har kommit fram till att den behöver inte vara exakt. På elmarknaden är den det. Men på den här marknaden så behöver den inte och ska inte vara det. Och idag på Stockholmsflex till exempel så har vi 80% ersättning. 100% ersättning vid 80% leverans. 0% ersättning vid 40% leverans. Det är ganska generöst. Vi kommer nog behöva tajta till det med tiden. Men så länge vi ser att flexleverantörerna inte försöker lura oss så tror vi att det är viktigt att man har en avräkning som speglar de riskerna som finns med avräkningsmetoderna. Det vill säga att har man en baseline, så man är väldigt beroende av att man har en perfekt baseline. Och perfekt baseline, perfekt lastprognos kommer vi inte ha. För att kunna övervaka nätet så kommer vi behöva mer realtidsdata. Och nätkoderna pratar ju om gränsen 1,5 megawatt. Och våra driftsorganisationer säger det att resurser på mer än 1,5 megawatt behöver de kunna övervaka i realtid för att just garantera driftsäkerheten. Och det är någonting nytt och det är också lite utmanande för då måste du sätta upp så att du har realtidsmätning. Fullmakter är en sån fråga som är jätteviktig. Idag kan man delta med elnätsbolagens mätning. I Stockholmsflex kan vi också delta med egen mätning. Vi har också testat det i Uppsala mot aggregatorerna.
Enhetsbolagens mätning, den kräver ganska mycket arbete med fullmakt. Och fullmaktshanteringen är en tröskel för att delta. Både för flexleverantörerna, men det leder också till stor byråkrati för både flexleverantörer och nätbolag. För det är ju nätbolagen som hanterar fullmakt. Här måste vi hitta ett rimligt sätt att få de här frågorna att fungera. Tryggt nog, men också rimligt nog. Alltså det, vi behöver hitta en modell framåt. För det här är, kan jag säga, en av de största hindren för att få en sån här typ av marknad att öka. Det här tar väldigt mycket tid i prekvalificeringsarbetet. Och det här med egen mätning är också lite kontroversiellt, därför att hur ska vi vara säkra på att den är korrekt? Det är ju mätning som skulle kunna naturligtvis vara någon som bara kommer med ett värde och säger det här är vår egen mätning. Så vi behöver också hitta en metod för att kunna trygga någon sorts kontroll av egen mätning eller någonting som gör att egen mätning går att använda. Och den frågan tror jag kommer vara ganska omdiskuterad i branschen. Men jag tror att den är viktig om vi ska kunna skala upp den här typen av marknader. Sen har vi standardisering av hur vi kommunicerar. Och det kommer ju en av de senare panelerna att handla om. Men standardisering av hur vi kommunicerar är också jätteviktig. Nästa bild. Jag tänkte faktiskt avsluta här med att bara då nämna den sista workshopen. Och det är ju den här produkten Enhetskapacitet. Och det är ett samverkansarbete mellan Öresundskraft, Vattenfall Eldistribution, Ellevio, E.ON Energidistribution, Svenska Kraftnät, där även Energiföretagen och Energimarknadsinspektionen deltar. Där vi tar fram den första produkten för enhetskapacitet. Och produkten, det är de villkor och krav som man har när man bidrar med en flexibilitetstjänst. Och det är de vi kommer ha den första workshopen om. Och vi vill gärna veta, tycker ni att de här kraven som finns i kapitel 2 och som finns på den här sliden, är de bra eller behöver de förändras? Så nu har vi en del frågor som inte är krav, men som är frågor som rör den här typen av marknader och produkt. Men som vi nu inte föreslår ska bestämmas på nationell nivå. Och sen nästa bild. Ja, vi kommer också ha ett dialogmöte om produkten i Stockholmsflex. Så vill ni diskutera mer än idag, så är ni välkomna att anmäla er även till det dialogmötet, som då bara kommer handla om den här produkten. Och då kom det en till fråga av Agneta Linder, 15 minuters avräkning. Vi måste titta på det när det kommer. Och vi har inte bestämt idag hur, om det ska bli 15 och när och hur. Men det är absolut en fråga som vi bevakar. Men vi har ingen åsikt om det än så länge. Och då tänkte jag tacka för oss på Coordinet. Och så ska vi faktiskt gå över till den första panelen. Och då tänkte jag bjuda in Linnea som ska leda den panelen.